Ja, hej alla barn! Nu spelar vi Mulle, da Grunkmeister Mac. Vi jävla trängar, vi gör en ögelsväng. Kom igen, kom igen! Ingen vet vilken bil vi tar, ingen vet hur mycket öl vi har. Rövhatt. Ja, kolla! Mulle på cykel, varför fick vi aldrig det? Mulle bygger cyklar. Men har Mulle körkort? Han vill åka till andra änden av vägen för att se vad som finns där. För om en väg har en... Spoiler alert, det är vatten. Nu blir det bygga en sån här bil. Rulla ut och rulla på. Har vi någon brev? Vad synd. Ingen post. Ingen post. Ja, den är sture, men det kostar i vägen. Och jag vet att kossan flyttar sig inte om jag vill eller inte vill. Alltså, han är otrevlig och luktar illa i munnen. Vadå? Jag har ju en sån där grej. Otrevlig man. Och så dog munnen. Men kolla! Vad är det där? Nu får vi stoppa. Där står en jycke vid kanten där. Jag brukar inte stoppa för det. Jävla figge. The Ferrum himself, som jag brukar säga. Nej! Det är redan fullt! Han betalar ju inte ens. Vi säger så här, han är en dålig syn för samhället. Jaha, soppatorsk, som man brukar säga, när bränslet tagit slut. Hur kom du då hem? Puttar du den hela vägen, eller? Välj vilken sipa ska bilen heta. The Mullemo... mobil. Klart förstått. Ja, rulla ut och rulla på. Det kommer vi höra en del, fast ni vet. Men jag vet hur man kör. Jag är The Mullemäck. Och han kan köra bil. The Mullemeister. The Grunkomeister. The Lord of all the Mullejox. Mullemäck. Voicead av Lennart Jäkel. Vi känner igen från Pistvakt och Jägarna och annat tjafs. Ja. Så kör vi och så brömmar vi vidare. Jag vill inte Solheim. Ferraniumborg. Du heter Ferrum. You don't really have the right to have a Ferrari. Jobbigt namn, Figge. Du ska dö. Där. Sexy bil. Nu rullar vi ut. Det här är The Mulle Mobil version 2. Köp det nu. BMW... Ottova, Honda, snesnopp. Jag är bra på bilar. Kolla på han. Kolla på Mulle. Man ser ju att han offrar barn till satan. Jag undrar. Snälla du, hjälp. Jag är inte 100. Men jag vågar anta att The 40-year-old virgin är baserad på Mulle. Alltså allvarligt. Kommer ni ihåg den där lilla ungen från Psychonaut som jag sa var den som var mest knullad kuk i världen? Jag tror fan Mulle slår det idag. Inte har du sett, na. Håll käften. Nej. Ja, det ringer. Nu har den attans hundra. Ja, du sa precis det till mig. Jag var hos dig för 12 sekunder. Figge! Jag var hos dig för 12 sekunder. Nu berättar du att hunden var borta. Fråga, har jag sett hunden? Vet du vad sa du då? Nej! Ska vi försöka hitta den där attans hundrackaren? Äventyret Stig! Vi kollar här uppe. Nej. Jag vill ha grejer, ja. Manicker, molioxer, mojänger, mackapärer och allt det där jag nämnde tidigare. Sådär, nu har vi en snygg bil. Fan, var tog bilen vägen? Rulla ut och rulla på. Jajamän, vi har hört den där. Nu kör vi med nya bilen. Ah, Salka! Nu rammar vi sketan ur den. Det är därför Salka springer bort. Hela jävla tiden, den är inte nyfiken, den är bara... Den försöker bara fly. Försöker fly från Figge Ferrums sex dungeon. Den där ungen äter glass. Kolla på glassen. Två! Jag har ju raggarumpa. Inget fel på den här motorn. Visst, det luktar lite bajs, men alltså... Annars är det inget fel på den. Här var det då för lerigt. Vi måste ha däck med bättre grepp för att köra vidare. Muller, du är pessimistisk och väldigt, väldigt ful. Åh! Oh! Äntligen, Figge! Nu kommer visst Figge Ferrum. Det är det jag vill höra! Men ser man på, Figge Ferrum är egen hög person. Ja, alltså Figge är jävligt hög. Kolla på han! Jajamensan! He's blazed out the ass for 20, motherfucker! Ja, fast Ringeborg hade en fin lampskärm.
Men nu bygger vi bil med den. Han lät så jävla uppgiven. Ja, det var en fin lamp. Nu rullar vi ut den. Nu jävlar ska vi vinna bilutställning. Kom och ställ ut alla fantastiska bilar och bygger. Ingen bil är för stor eller för liten, för svag eller för stark. Kom och ställ ut, här finns det plats för allt och alla. Jag har memorerat den där skiten, det är illa. 3! Fuck you! 12 minst. Minst 12, helst 47. Vem fan spelar cricket? Jag frågar i kommentarerna. Känner ni någon som spelar cricket? Nej! För vi är inte indier. Nästa helg får du också vara med på bensin för besvär. På Salka och Rama. Hela byn kommer tack dit. Tack ska du ha. Vi kommer knulla i led. Ja, nu ringer det. Men om det är Mia Miranda. Hej Molle, det är Mia. Herregud! I'm the psychic Pokémon alla Kazam. Håll käften! Då ses vi snart. Antingen så ger du fitta eller kommer inte jag. See what I did there, kommer ut. Aha, jag är rolig! Vänta, jag hade fortfarande supertanken. What is this witchcraft? Jag hade fortfarande supertanken. What is this witchcraft, I ask you? You mortal man of mortal sound and all of that shit that I don't really understand. Kolla, jag har supermotorn! Sådär, nu har vi bättre däck igen. Men, vad fan? Vart är supertanken? Vadå, bytte jag tank av någon jävla anledning, tog bort supertanken, dunken och det där? Bara för att jag satte nya däck? Dricker Mulle dunken när han blir törstig? Är det så? Figge Färrum bränner hemma? Därför, han fyllde inte någon jävla bensindunk så jag tänkte åka längre. Han gav mig bara lite hojtarolja. Ja, det här ser ju inte så illa ut. Nu rullar vi ut den. Pro bil 2012. Hur är det för tung? Den där jävla bron kan ju fan inte hålla för hunden ens. Nu kommer visst Figge Färrum. Nej, kolla. Med nya delar till Mullis. En liten Figge. Det här kanske går. Nu har vi en jävla pall. Det här borde ju gå. Nu, det är absolut ingenting på den. Det enda sättet den här skulle bli lättare är om vi kör utan däck. Och jag vet att det inte går. She sends the brev. I say, bitch, I'm coming to fuck your brains out. Nu ska Mulle äntligen få fetta. Han har längtat i 47 år. Hur gammal är Mulle egentligen? Det var en lätt bil. Den klarar till och med skruttiga broar. Du har förtjänat lättbilmedaljen. Achievement unlocked. Handelsträdgård. Finns det jordgubbar? Handelsträdgård! Säljer hon det? Hur fan säljer hon det där? Men alltså kolla, dels är det skitlitet. Viola brukar sitta på en liten skiten med broar som går sönder av ingenting.